och de levde lyckliga i alla sina dagar. Min älskling, det är klart. Måste jag sova i skåpet? Sval i vårat ro och vår fantasi. Sagan är av svar. Varje lösen har sköne blivit oväsen för lite ont i benet. Molle, du är min bästis och du är min med Micke. Och vi kommer alltid vara vänner för evigt. Molle? Ja, för evigt. Thank you.
försök om du kan klockor slå i Notre Dame. Vem blir väl monster och vem blir väl man? Klockor ring, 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 ring. Klockorna hör de förtrollade, gör de berättar om allt än en gång i en sång. Ska ni aldrig flytta? Gamle trogen brukar säga. Jag kan inte minnas om jag någonsin har talat om gamle trogen förr. Ni aldrig någonsin varit trofast. Va? Har jag inte? Som gamle trogen brukar säga. Han sa hunden också. Ni förstår. Jag har totalt glömt bort vad han brukar säga. Tiden är inne. Glöm